Real hockey med Svanberg. Kedjekompisar är ju något man har. Det är inte något man får. En kedjekompis, vad vill han ha? På min tid ville vi ha två stycken som jobbar hårt och en som var smart. Oftast var jag den smarta i min kedja. Jag hade ju spelat med Sundström och Roger Hansson och då kändes jag faktiskt smart. Men vad vill man ha? Man vill ha en hårt jobbande kille, en smart center som kan jobba på bägge håll lite mer och en målskytt skulle jag vilja säga. Sen måste man ju ha två bra backar också, alltid. Och om jag ska rangordna vad jag har spelat med så måste jag nog säga att vi hade en fruktansvärt bra kedja 94 när vi vann SM-guld mot Modo. Jesper Mattsson, Håkan Norrlund och jag själv då. 92 spelade med Roger Hansson, Peter Sundström. Kanske var den bästa kedjan i Sverige för tillfället just då. Glamourkedjan döpte Gösta Sjöström oss till. Om vi tittar på dagens Redhawks med kedjor. Jag hade velat spela med Fredrik Ståhl för han kan göra de oväntade sakerna. Om jag hade varit coach idag och satt ihop kedjor så hade jag nog försökt ha två mer spelande, en hårt jobbande och den sista en crazy enhet som bara kör, sätter myror i huvudet på motståndarna. Och från läktaren är det lätt att vara coach så jag tror Andersson, du sköter det här bra.